Fyra bidrag har utfört sina fyra sysslor med den äran. Men sysslofestivalen fortsätter nu med Lisa Ajax. Packa upp rekvisita, pyro, testpyro, testa, det var kul. Det här känns minst farligt. Det är den som ingen har valt. Jag förstår ju varför. Det är ju skitgöra. Det är precis vad det är. Ja. Nu är det lite grann som att man är hemma igen med ungarna. Ja, det är väl skönt. Sätta på vantar. Men vad kul. Så. Ja, precis. Här har vi den som jag ska sätta på vantar på sen. Vilken vecka är det? Vecka 22 idag. Okej, men då är det ju mitt i. Jajamän. Det här är ju de här 100 goda dagarna som man brukar prata om. Ja. Ja, det är ja. Innan ditt blygben delar sig i två. Åh, vad mysigt. Åh, oh, ja. Det var lite skitigt här. Ja, men jag tror det ser ut att vara kaffe, va? Det kanske är det. Okej, okay, det var ju samma färg som något annat. Vi kör en massa spray. Vad minns du av din första gång i Melodifestivalen? Oj, oj, oj. Det är typ att jag och Oskar säger liksom, vi går vidare. Och sen fick vi värsta buketten, alltså med rosor. Men sen, alltså jag kommer inte ihåg så mycket mer. Hur ska det gå med låten och magen? Påverkar det sången? Det gör det väl? Alla säger att man ska sjunga med magen. Ja. Den är upptagen. Nej, men den är inte det. Nej, livmodern är upptagen. Ja, men också för att alla säger liksom i magmusklerna. Alla sa ja. Till mig, de bara, gud, ditt magstöd kommer försvinna. Ja. Men sen så fick jag lära mig det av min sångpedagog. Att hon sa att det är inte de musklerna som man använder när man sjunger. Utan de sitter ju bakom. Så magstödet blir ofta väldigt mycket bättre. Varför gravida? Så du kommer ja. Isa ännu hårdare? Ja.